Programmet presenteras av BMW iX3, 100% elektrisk. Och Footjoy. Äntligen måndag, Tea Party är här. Det är en väldigt speciell måndag. Vi är mitt i semifinalen för damerna, sitter och pratar om rollförskott här. Och jag har sagt till dem i kontrollen att ni får lov att jubla om det blir mål. Jag gissar att ni som tittar nu tittar med dubbelskärm. Mycket varmt välkomna. Mitt i OS ska vi eftersnacka herrarnas tävling. Vi ska prata om Annika. Det har varit en väldigt dramatisk morgon på andra sätt. Niklas Engdahl skulle kommit hit, var på en elsparkcykel, trillade. Han mår bra, men sitter nu i kö på röntgen på Karolinska. Vi önskar jättegod bättring. Vi som är här, redan i nöden, som förut. Henke Norlén, välkommen hit, Henrik. Tack. Du, ska vi prata vidare om skador lite? Du kan inte spela golf, det oroar mig. Nej, jag är lite skadad här. Jag ska också på röntgen idag. Hemskt. Ja. Men jag har inte spelat så mycket golf. Jag har försökt spela igen, men då slog jag upp skadan. Så jag vet inte riktigt vad det är. Kan vara revben då, ja. Ja, eller någon muskelinflammation eller muskelbristning. Så det, jag får väl vila igen. Vad kommer man av, tror du? Jag har stått lite mycket på ranchen och slagit, tror jag. När proveterna kom på Brohof så blev det lite overkill. Ja. Ja. Okay. Så att, men så är det. Det är lite tråkigt mitt i säsongen, men ja, får vila lite. Ibland kan det vara bra att bli av med lite svingtankar. Ja. Mm. Vi ska välkomna vår nästa panelist också. Han är Sveriges svar på Brad Pitt, som ni brukar säga i kommentarsfältet. Den är väldigt fagre, nyss kört bänkpress också, Mattias Bosson. Är du skadad, min vän? Jajamän. Alltså. Ja, det är vi. Jag har faktiskt bara spelat en runda golf på de sista 4-5 veckorna. Jaha, och bara ingen pall någonting. Jag bar en vuxen person nerför trappan och missade ett trappsteg. Okay. Så att min fot Varför bar du en vuxen person? Det är en lång historia. Och det var ingen alkohol inblandad, vilket man kan tro. Mm. Ja. Men det var väldigt dumt. Ja. Så att det blev riktigt illa faktiskt. Ja. Men ja. Nej, så jag ska ner här till Skåne imorgon och sen ska jag spela lite golf faktiskt för första gången på riktigt. Gud vad trevligt. Ja. Var är det någonstans? Det blir Falsterbo på onsdag med tre polare där. Och sen så har vi en på torsdag på Flommen. Ja. Med gamla vänner och bekanta. Gud vad trevlig vecka du kommer få. Yeah. Härligt. Och bad. Det är värd. Bad och gött. Hoppas och jag, återigen, ja. Där måste vi ta direkt. När Henrik säger så här med att träna, jag har alltid sagt att det är farligt. Mm. Ja. Träna golf, liksom, ja. I rest my case. Ja, jag förstår. Själv, jag fick ryggskott på Öland här för några veckor sedan och så lite problem med knäet sen. Mm. Jag tränar inte, så jag försöker. Men har allt detta något mål att göra? Nej. Ja, men lite kanske. Men det är roligt för att jag, även om man kan tro det med den här superkroppen, att jag tränar mycket styrkelyft. Jag lyssnar ju inte på tyngre, de är ju härligt gäng. Och de är golftoken, några av dem. Tydligen i deras podcast har Martin Granstad, som har gästat här, som lyfter också. Mm. Sagt att de pratar ju bara om sina skador. Har tid på till lite ett sånt program där det är gubbar som sitter och pratar skador. Nej, men jag börjar bli rädd för det också. Ja, det är inte bra. Det vill vi inte vara. Nej. Det vill vi inte vara. Men vi kan ju börja på 50 plus, där vi inte är någon av oss. Vi kan ju börja på det spannet i varje fall. För US Senior Open för damer vanns av Annika Sörenstam med hela 8 slag på Brooklawn. Oh. Annika lade upp en plan i vintras. Hon frågade familjen, är det okej om mamma tävlar igen? Vill ni se det? Och sen så gjorde hon som Annika gör. Och vinner med 8 slag för Lotta Neumann. Hur var det här? Henrik, du kollar lite. Ja, jag kollar. Det är så häftigt att se henne vinna igen. Alltså man får såna här flashbacks till när hon bara vann varenda gång och man såg de där ögonen. Det var riktigt fint när hon gick upp för 17 och 18 och all publiken var bakom och hennes barn. Nu får jag rysa. Ja, jag har inte sett det, men det här är liksom. Nej, det var faktiskt häftigt. Och menar, komma tillbaka och göra sin första senior-grej och inte ha haft klubborna på hyllan i 10 år och sen bara vinna. Det finns bara en som kan göra något sånt. Så det är Annika. Hon är ju helt otrolig. Ja, hon spelade ju någon PNC, den här partävlingen som de gjorde om från till en två, ja, man fick spela lite i vilken konstellation man ville. Kändisgolf.
Gainsbridge LPGA klarar ju katten och sen så Scandinavian Mixed, allt en del av planen fram till detta. Men att hon ändå, alla tänker att du kommer ju vinna, men att hon också gör det och i så här stor stil. Ja, och Liselott Neumann där också. Två. Fantastiskt. Ja, det är häftigt. Ja, det här är ju helt sanslöst egentligen, men den, jag menar, det är ändå 8 slag som hon drar iväg med. Och där är väl några rätt schyssta lirare, men sen Laura Davis där, trea också. Ja, och hon har, det här är bara tredje upplagan av US Women's Senior Open, så därför har hon lilla bucklan bredvid sig. Ganska gött ändå nu, Ryder Cup, måste vi också säga. Att det är Davis, Alfredsson, Sörenstam, bara europeer som har vunnit. Ja, och så, men det, och hon har ju, nu har ju en invite till riktiga US Open nästa år på Pine Needle. Ja, ja, hon har det? Ja, för det får hon automatiskt. Så att det är frågan om hon har ju vunnit där förut. Ja. Så att det, tror du hon kommer spela den? Jag vet inte, för att hon säger att hon har andra prioriteringar. Ja, men ändå. Men du vet, det här tänds ju, du vet, man har hållit på så mycket som hon har gjort med den här, alltså man är elitidrott och allting. Får man ett lite sån här tändning, du vet, det säger bara pang. Sen är man är idrottsskadad någonstans ändå. Ja. Även hon är det, fast man inte tror det. Ja. Det är så här det känns att vinna, just det. Ja. Vill vinna mer. Och så då, hennes grabb spelar ju ganska mycket, om jag fattar det rätt också, som då William har sagt. Liksom att, men det är klart du ska spela, mamma. Mm. Fråga honom så kommer han ju säga det direkt. Ja, liksom, det är klart du ska göra det. Liksom. Just, vi kan träna tillsammans. Han grät ju där på prisutdelningen. Ja. Det var så fint. Så stolt. Otroligt. Hur de pratar, amerikaner om Annika. Liksom. Ja. Alltså, det är såna, man blir helt, och det bidrar ju också till bara när hon går upp och bara... Hon är liksom the greatest in her generation by det lilla, mile. Det lilla hår jag har. Det lilla hår står upp här, kan jag intyga. Ni som inte ser Jesus, det. Gåshud alltså. Bossen. Nej, men alltså, och Judy Rankin som är kanske min favorit i hela golfvärlden när det gäller expertkommentatorer och hur hon pratar om henne. Det blir ju liksom sådär... Man blir stolt att vara svensk. Väldigt, väldigt stolt. Och... Stort grattis Annika Sörenstam med familj, för Mike McKee var ju på bägen och barnen var där, och Will har ju också, vilket var en underbar intervju, Will har ju också hjälpt till att coacha med flaggplaceringarna. Vilka flaggor ska du gå för och inte? Okay. Det är rätt mäktigt ändå. Så då är det en family business. Ja, det så det då ber vi till familjen nu att låta Annika spela den riktiga... Pine Needles, ja, det vore kul ju. Ja, man vet inte. Alltså, hon slår ju bollen så rakt. Alltså. Mm. Och om ni inte har sett... Ska jag bara tipsa. Så har USJ.org på USJs hemsida, alltså, så finns ett 17 minuter långt sammandrag av finalrundan. Så det är väldigt roligt att titta på. Men du nämnde Liselott Neumann. Vi kan lägga upp en bild här. Så här såg det ut när de gick ut igår, tror jag det var. Eller i lördags. Liselott -6, Annika Sörenstam -8. På första hållet par femma sätter Liselott upp den till 3 meter, gör igel, delar ledningen. Men Annika gör birdie och från därifrån in så är hon ju liksom helt överlägsen. Ja. Men rätt coolt. Och jag menar, Liselott Neumann, ni ser bilder från när hon vann 1988, vår första majorsägare. How sweet it is, stod det ju på sportsidorna då, 88. Och så 95 när Annika vann sin första US Open. Så det är en cirkel som sluts för Annika Sörenstam nu också. Så frågan är om hon känner, nu är jag klar eller... Ja, men lite till. Ja, men hon är så engagerad i golfen så att det hade varit annat om hon inte är. Hon är ju engagerad i så mycket tävlingar och grejer, så att jag tror att hon kan fortsätta spela några tävlingar. Sen har hon också, hon har ju 3-årsavtal med Scandinavian Mixed och US Open för damer är ju veckan innan, va? Eller om det var efter. För det just låg det, så låg det i år, ja. Så det, frågan är om hon liksom riktigt pallar då. Okay. Nej, det, då blir det, det blir tufft. Ja. Men man vet inte. Nej. Man vet inte. Bra väl eget plan. Har inte alla det i den? Ja, hon lär ju ha det. Ja. Ja, otroligt roligt. Ja, men stort, stort grattis. Det var, satt och grät igår här framför lilla telefonen när jag kollade på det här. Fantastiskt. Ja, verkligen. Vi är tvungna att börja med det. Det är någonstans. Absolut. Jag la i mina sociala medier upp en bild på Annika och någonstans så... Man märker att hon är den största. Det är på reaktionerna bara att det är... Jo, men det är vår största golf. Ja. Ja, den är störst. Över 90 proffsägare, 72 LPGA-touren och sådär. Alla dessa majors. Och, ja. Cool. Ja, underbart, jätteroligt. Vi ska flytta över till herrarnas tävling i OS. Och av alla tänkbara scenarier som fanns så fick vi den här prispallen. Amerikanen Xander Schauffele tar guldet. Och
Slovakien med sydafrikanskt och amerikanskt medborgarskap och brittiskt pass. Lång historia, vi tar den sen. Rory Sabatini tar silvret och Taiwans City Pan brons. Mm. Mm. Den här pallen, vi ska prata om var igen, men vi börjar med tävlingen lite grann. Hur tyckte ni det var då? Jag har inte sett så mycket såklart. Svåra tider. Jag har sett lite sådär, vaknat lite tid på morgonen och sett slutet och även stannat upp och sett några hål. Nej, men banan gillar man ju stenhårt, men jag vet inte. Helst vill man att det skulle vara någon matchspel på OS, tycker jag. Det är så jag känner. Mm. Jag vet inte varför, men det känns lite som att matchspel hade varit intressant. Kanske något slagspel i början och slaggolf i början och sen sådär som det är i British Amateur eller något sånt där. Att man... du har ju något där, för det finns en skillnad här. En tredjeprismatch i ett VGC matchplay är ju helt meningslöst. Men spelar man olympiskt med det, det märkte man ju här. Mm. Att det betyder ju mycket. Ja. Mm. Ja. Nej, men... Jag tycker det är sjukt kul. Ja. Och titta på. Jag hade lite svårt att sova emellanåt, så att jag vaknade till, och jag tror det var golfen som gjorde att de vaknade. Ja, ja. Att det låg där bakhuvudet. Exakt. Men jag tycker det liksom, utfallet som det blev här nu visar ju också på att alla är jävligt taggade. Jag förstår att de som inte är med efter de två första dagarna har det tufft liksom. Mm. Men Rory där, vet han va? Ja. Vad menar du med första två dagar? Nej, men du vet, alla, men vissa som spelar då, och plus fem, vad ska de göra där? Ja. Liksom? De kan inte få några poäng, de kan inte få cash eller någonting sånt. Jag fattar att de tycker att det här var lite halvtrist. Ja, såklart. Men det är ändå 10 personer som är med i sista, kanske fler, 12, som är med på sista rundan och har chansen till att vinna guld. Ja. Mm. Och det är ju skithäftigt. Det blev ju jäkligt spännande där när det var sista tre hålen. Ja, ja, fantastiska att se, tyckte jag. Ja, verkligen. Och också hur de liksom chokade lite på sista hålet på 18. Det var rätt många som drog... Fida, alltså slajsade nästan ut i skogen här, precis. Både Hideki och även Schauffele gjorde det. Ja. Liksom, så att det var skitroligt att titta på, tyckte jag. Mm. Jag tyckte också det. Lite kul avslutning här korta. De satte fram 10 så de kunde driva upp på 17. Ja, väldigt roliga grejer. Ja. Och det känns som att många... Man märker på dem att OS är väldigt speciellt. Det är en, liksom, det är en medalj som de aldrig kommer att liksom, kunna... Många av dem kommer aldrig få chansen igen. Liksom. Ja, jag tycker man såg det på många av dem. Att det var större press än nästan. Alltså det var en major. Verkligen. Riktiga anspänningar. Jag menar Hidekis miss på 17, hans putt. Liksom. Ja. Den måste han sätta 9 av 10. Alltså. Ja. Ja, men det är väl det som talar för det här, att det var fjärde år som gör det speciellt. Mm. Det tycker jag. Och det är häftigt. Ja, och den enda som kan vara säker på att spela igen, det är väl Sabatini. Slovakiska. Ja. Tvåan på världsrankingen är 900. Ja. Han är rätt safe. Han hade inte haft så stor chans att komma med i Sydafrika. Så. Nej, det hade han verkligen inte. Nej, det hade han inte. Han slog dem. Higgo och Besøydenhøyt. Ja, fantastisk 61-runda liksom. Sista dagen. Helt galet. Ja. Och de hade också sina respektive på bägen, precis som Annika. Mm. Mm. Ja, precis. Det är populärt. Sabatini hade det, men det är väl också... Hade Pan också det? Pan också. Pan hade också det. Och Annika. Michelle heter hon. Verkar vara ett vinnande koncept. Ja, det kanske är det. Lee Westwood har det gått bra för. Mm. Ja. Verkligen. Ja. Är det Rory ska ha kanske? Alltså McIlroy. Ja. Bästa Rory var ju en annan. Ja. Men också intressant då, jag tror, vem var det, Sander eller Fleetwood, det någon som sa... efter lördagen, att det kommer ju vara låga skor imorgon. Alltså alla kommer ju gå för det. Mm. Och vi ser ju här i raden 61 på Sabatini, 63 på City Pan. Det fanns mycket att göra. Ja. Men vi går igenom pallen. Sander Schauffele då, amerikanen från Kalifornien, gjorde det för sin pappa, sa han. Han har ju lite speciellt att pappa, 10-kampare, missade OS med lite osis, och farfar likadant. Jag kommer inte ihåg vem som... Någon blev skadad just innan, den andra hade något problem med. Så att han sa att han gjorde det för sin pappa lite grann. Och han är så jävla cool. Ni har sett honom på bild, hans pappa. Men, ja, helt underbar. Ja. Han har lite mallet, cigarr ofta. Och sådär, cool. Jaha, man gillar honom. Och en konjak. Nej, det har vi inte sett. Men, man gillar honom. Men, han ser tysk ut. Ja,
Men som du var inne på det, skogsparet på 72 hålet. Han är ju ute i skogen och chippar upp den wedgen. Ja. Såg ni va? Ja, wedgen som han med backspin. Ja. Han är 5 meter förbi, sen så backspin 4,5 meter typ, sen så 30 centimeter kvar för ett par. Ja. Det är ju med ett otroligt slag. Ja, under den pressen. Ja. Och i däck ifrån, om jag inte minns fel, från bunkern va? Mm. Smäller upp den 154 meter. Ja. Till, ja, väldigt bra slag. Till 2 meters putt, 1,5. Ja. Men det kanske var det på 17, eller på 18? Ja, det var på 18 han smällde upp den. Ja, precis. Så att, otroligt slag som han slår där. Mm. Och det var väl där han säkrade egentligen. Ja, han sa i intervjun att det var lite bra att Sabatini, för att han var ju lite på baknian, lite så här, vad händer här? Men när han ändå kom in på minus 17 så kände han att det var bra, jag behöver göra något. Och det finns ju chanser när man kommer in på den här banan. Mm. Vad tyckte ni om banan, det lilla ni såg? Ja, det var fantastiskt. Ja, jag med. Jag älskar ju sådana banor. Ja. Vad vackert då. Ja. Ja, det märktes också när man var gammal. De, här, gamla. De har rensat bort skit. Ja. Så det är de här verkligen snyggaste tallarna som de har behållit. Eller var det där de spelade Suso för några år sedan? Så var det samma bana? Nej, det tror jag inte. Bana. Däremot vann ju Hideki asiatiska mästerskapen 2010. Så att jag hade lite så här... På den banan? På den banan. Han kanske hade asiatiska amatörmästerskap. Mm. Att han kanske hade lite bra feeling med pressen. Man ser det på Nej, det är väl som Jakusan står väl utanför dörren där när han kommer hem. Tror du det? Jag hade pengar på det. Ja. Ja, det är möjligt. Vi ska också nämna då med Sandro Schoffele, för det dök ju upp överallt sociala medier direkt att okej, det var ingen kvalgräns. Nej. Och litet startfält. Hur brukar det gå för Sandro Schoffele i sådana tävlingar, Henrik? Ja, nej. Han har ju vunnit tournament. Ja, just det. Tournament of Champions, vunnit WGC-tävling. Stämmer. Vunnit Tour Championship. Ja, det är så. Men sen har han i och för sig vunnit Greenbrier också. Ja, det passar honom. Folk vägrar att nämna i sammanhanget då. Men att det passar honom. Tre av hans 4 segrar verkar vara de här som är mysiga, väldigt kvalificerade. Ja. Men jag tror att det är också det är en lång bana. Han är ju duktig på de här långa... Ja. Ja, jäklar vad duktig han är alltså. Ja, men... Just det. Kul. Men vi går vidare till, vi kan prata mer om honom sen, vi går vidare till silvermedaljen. Vi måste bara prata om Sabatini för att han är ju 45 år. Ja. Gifte sig då med Martina 2014. 2015 pitchades av Slovakiska golfförbundets ordförande Rastislav Antala första gången att kanske ett medborgarskap. Och sen 2018 närmade sig någon slags deadline då. Mm. Och nu måste vi skicka in papporna. De fick dam på sig och så han bara, ja, varför inte? Och nu säger han ju enligt då uppgift till slovakisk tv så visar de här förklara vad spelet golf är för någonting. Okej. Men de har ju tagit liksom under 40 guldmedaljer den nationen i sommarro, så det är ganska coolt. Mm. Ja, verkligen. Det kanske är bra för slovakisk golf det här. Ja, men det måste ju ge någon effekt. Mm. För att man är lätt att håna det här och så. Nej. Herregud, det händer ju hela tiden. Fantastiskt. Ja, man ser det överallt, så det har jag inga problem med. Nej. För jag frågar, är hans fru slovakiska? Ja, oh ja. Ja, hon är, det är jag tänkte inte det bara att han får ge frikort, liksom. Nej. Då har han en möjlighet. Och, då tycker jag det är helt fint. Ja. Nej, han är gift sig och sen så... Det blir lite roligt då när de... Så Tiger kunde ha blivit svensk ett tag. Mm. Ja, vi hade ju chansen att plocka Tiger. Men då undrar jag, är han en man för Ryder Cup? Ja, Rory, ja. Rory Sabatini. Sabatini. Ja. Nej. Han är väl ingen landspelare? Han är ju... Nej. Det är han inte. Han har ju mycket historier kring sig. Det är mycket ilska där. Och, jag kan han alldeles för dåligt. Ja. Men det var ju en imponerande 61-runda. Det var väl olympisk rekord. Ja. Var det Stensson som hade 62 eller var det sånt där? Eller var det som hade 62? Kommer inte ihåg. Kanske någon kan skriva in någon som har fått någon kommer säkert komma. Ja. Slår man på fingrarna. Ja. Mm. Men det var ju imponerande, men samtidigt så tänker jag så här, Stensson och Rose 2016, Stensson har vunnit i Open. Det var ju väldigt bra för OS med den duellen. Verkligen. Här är det, jag tycker ändå det är lite tur att Sandor vill. Tänk om det var Sabatini, Mito Pereira och City Pan.
Nej, det hade inte varit bra. Alltså golfvärlden, titta på OSM, vad är det här? Ja, vad är det här? Det blir ingen... det var ju bra att Sandler var. Det hade inte varit bra. Nej. Det var perfekt att det blev så. Sen får man inte glömma vilka som kom därefter med både... Morikawa och McIlroy. De samlades rätt i slutet. Ja. Alla var ju där uppe liksom. Casey. Hög. Casey också. Mm. Ja. Vi går vidare till City Panda som tar bronsplatsen. Vi har ju haft honom förut. Det är mycket på den här bilden man kan kommentera. Vi säger på honom att det var varmt. Ja, jag skulle precis säga det. Nelly Korda la ut en bild också när hon var ute och kollade på herrarna. Jag har konstaterat en grej, det är varmt. Och så, vilket är bjussigt av henne. En bild, det är bara ansiktssvett hela så här. Ja, det är så. Ja. 36 grader sol och fuktigt. Så. Ja. Och då fattar jag inte riktigt hur McIlroy kunde spela utan keps. För det var han varenda dag, tror jag. Fel märke. Fel... Han påstår att han har litet huvud, att han måste ha special... Det är klart de kan specialbeställa. Jo, men det är ändå att han ändå gör det utan liksom det... Han gör det i Ryder Cup också, men Och det är fel sponsor också. Ja. Men har det verkligen med det att göra? För, alltså, han säger att han har litet huvud, men det fixar ju de på en. Ja, de provar ju de här kläderna. Men har de en sån... Där bak, liksom. Ja, ja, det har ju de. Ja, kolla den där, den är ju sån. Och du säger att City Pan har ju ändå på det innersta läget. Han har också lite huvud. Han har knappt vad de har för spons. Men då får inte ha någon sponsor på kepsen. Det är ju OS-lagets sponsor. Svenskarna har ju Uniqlo. Ja, ja. De med kepan. Sandra spelar ju med Nike. Nej, och det verkar ju... Den där är ju lite glidande, för det kommer jag ihåg. Cabrera och Bejo gick ju med... bälte och solbrillor och skorna för de har dem ju. Ja. Så att det är ju lite si och så med det där ändå, kan jag tycka. Men han har ju varit med ett tag. Ja. Det är ju ingen dålig... Det är ingen dålig golfspelare. Jag tror jag har fridroppat eller pliktat hans solbriller en gång. Vann han på Harbour Town eller vad var han vann? Minns inte. Han vann någonstans. Han är ju 63 sista dagen då. Så att, men det mest spännande här är särspelet. Som var på hål 18, hål 10, hål 11 och sen tillbaka till 18. 18 gjorde 5 par, 10 gjorde 5 par. Mm. Så det var 2 som slogs ut första, Casey och Hideki. Vi ska komma till Hideki. Mm. Och sen så var det Morikawa och Morikawa med järnklubba på 11. Då gjorde han som Morikawa gör, det såg ut så här. Jag har inga rullande bilder på den, men så nära satte han upp den. Och City Pan svarar, vilket är coolt. Det här såg inte jag. Nej. Jag missade den precis. Nej. Vi kommer ut som killar som inte har en viss streamingtjänst utan bara kanal 5 och 9 just nu. Precis. Det var enda sättet att säga det här. Ja, det var så. Ja. Men sen får ju då Morikawa, alltså ni vet, den pluggen när han sticker upp en sån där på 18. Hopplöst läge. City Pan kan ta bronset. Mm. Men, så det var Morikawa och City Pan som var på 18, alltså fjärde särspelshålet. Så det var rätt coolt, sinnessjukt. Hur långt in hade de här ungefär på de här slagen? För jag ser ju City Pans boll där bredvid också, va? Wedge. Det är nog någon wedge, jag såg ju som sagt inte. Jag tänkte på det här med att de inte gick ut alla 7. Först en fyrboll, sen en treboll. Vad tycker ni om det? Jag tycker att vi går ut alla 7. Jag tycker också det. Det hade varit en cool grej faktiskt. Ja. Det hade varit en jävligt rolig grej. Nej, för jag tycker ändå så här att det är ju inte de i andra bollen som åker ut. Eller i första bollen som åker ut. Nej. För jag säger att de har 2 birdies, de sätter ju press på dem bakom. Ja, det är inte fair. Du ska ha koll. Ja. Men... Jag tycker att det blir inte level playing field för mig. Alltså. Nej, inga problem att dra och slut. 7 stycken. Nej, jag tycker med det. Mycket tid de har i och för sig. Men ja, så är det ju också. Det tar kanske lite längre tid. Jag vet inte, men det, för mig hade det varit skithäftigt att se. Ja. Ja, men det hade varit okej om de hade spelat som i The Open, att man spelar... Var det... Nej, det är Sudden Death varje år. Ja, men om de spelar som i Open, att de har 3 hålslingar. Nej, det hade de inte. Utan det är då är det fair, liksom. Och så löste det sig rätt bra. Mm. Var det någon som föreslår att McIlroy kunde fortsätta själv bollen bakom? Han gjorde som det där PJ när han liksom hoppade fram då, när det var mörkt. Kommer du? Ja, just det. Ja, det hjälpte tyvärr inte. Men vi måste prata om några då. Det gör ju så ont alltid. Nationalhjälten och dessutom en tidigare vinnare på den här banan som jag sa. Hideki Matsuyama och Rory McIlroy. Mm. Hideki 15, 16, 17, 18 under ordinarie runda.
han spelar ju så bra och är plus ett. Putta för birdie 15, aggressiv, tre puttar. Putt nära på 16, missar. Nära 17, nära 18. Alltså, man blir ju så ledsen. Ja. Han hade verkligen chansen, måste man ju säga. Och han chokade, tyckte jag. Jag tycker alltså han, jag också. Med den puttningen, för han är väl relativt duktig på puttning. Ja, men när han är on är han, annars är han ju horribel. Alltså det är det som gör att han inte är världsspelare. Ja, det är så också. Helskott. Alltså. Man måste träna mer, det är det jag säger. Man måste träna golf. Ja. Man ser emot sig själv direkt. Ja. Nej, men det var ju några, alltså som då på 17 var ju liksom, återigen, det kan inte, vad var den? Meter. Så att nej, han pallade inte för trycket helt enkelt. Nej, och han är nog en av dem som jag känner mest anspänd ut av det här. Men det är inte så konstigt. Nej, Japan, nu ska vi förstå också, liksom, verkligen klargöra den, hur stor han är i Japan. Ja. Liksom. Det är liksom Zlatan upphör till tre. Liksom. Ja. Ja, men det sa ju Joel Sjöholm också. Beskrev han, det, liksom. Han kan ju inte gå utanför dörren överhuvudtaget. Liksom. Det är helt omöjligt. Ja. Så han är ju verkligen nationalidol. Ja. Du, jag vet att vi mest om det här, du och jag, just den här bilden som jag skärmdumpade, tror jag, det är lite trivselkilo. Ja, men han har ju varit lite sjuk. Masterseger, lite sjuk och kanske inte tränat så mycket. Sen så har han kollat på Deschambeau, kanske bara trycka i sig lite mer. Få lite mer power och grejerna. Ja. Ja. Nej, det var mer bara bilden. Jag tyckte han såg sig lik ut annars faktiskt. Ja. Men sen också, han blir lika leds varje gång han gör en miss. Ja. Som inte är en miss. Joel Sjöholm säger också på då, det här 18 när de kommer tre bollen bakom. Han slår ju faktiskt två okej slag. Ja. Den är inte så långt vänster där. Och karrar den på green så kommer den ju hålla. För det är en backe där. Det såg vi på Sanders. Jag såg inte på 18 där. Den här chip, han gjorde en chip där va, som, när han låg i greenkant. De gick ju lätt efter bollen. Så tjockt låg den. Jaha, det var så tjockt. Ja, så att okej, det är det som är en sån otur. För sen så, jag bara såg, när han skulle putta så tänkte jag, fan, han ligger fem meter förbi flagg. Nej, men det var ju omöjligt. Han måste ju liksom gå på bollen. Ah, okej. Okay. På något sätt. Sen får man bara se hur den kommer ut. Det vet man ju inte riktigt. Nej. Så att, ja men det är lite ledsamt. Och sen har vi då Rory som ju sa att jag har aldrig kämpat så hårt för en tredje plats. Nej. Vad sa han om OS här i eftersnacket, Henrik? Nej, men han har ju verkligen bytt åsikt från Rio. Han är verkligen, han tycker det är, han vill ju komma tillbaka till, han säger att Paris, då kör vi. Han kände sig patriotisk, han sa att jag är normalt inte patriotisk, men nu kände jag mig för första gången riktigt patriotisk. Ja. Han är ju nordirländare fast han tävlar för Irland. Mm. Mm. Det är samma golfförbund då. Jo, det är det. Hans mamma är det nästan. Ja, precis. Men det är lite härligt att han säger en sån sak, för så är ju Norén också. Han sa ju det liksom att jag kände egentligen inte så mycket när jag kom dit, men sen så fort de gjorde den här presentationen och de sa Sverige och liksom Alexander Norén och då sa han ju bara, shit, det bara tändes på så här. Ja, det är häftigt. Och man fick den här patriotiska grejen att fan, nu är det för Sverige jag här, verkligen tävlar. Och det här är ju idrottare som, när de växte upp, aldrig hade en tanke på att de skulle spela ett OS. Nej. Det är liksom, alla andra har ju det när de säger vilken sport man än håller på nästan. Att jag kanske ska drömma om OS, men det är ju ganska nytt för dem. Så att här snackar ju alla om att de ska vinna liksom, olika Masters och US Open Ja, det var intressant för Paul Casey och Tommy Fleetwood fick ju frågan, skulle ni ta ett OS-guld mot en major? Och då frågade de, which major? Det kan jag tänka mig. PGA eller OS-guld, då är det bara... Då är det bara goodbye. Men man undrar, vilken tror ni de sätter gränser vid? För The Open tror jag för dem är störst. The Open tror jag alla sätter störst. Ja. Sen resten kan det många amerikaner som tar Masters. Tror du? Och även US Open. Och även US Open. Gör de det? Jag tror det. Men de är inte kloka amerikaner. Nej, jag vet. Det vet vi. Det är sen gammalt. Ja. Men man såg också jag tror att OS-guldet, alltså om golf fortsätter bli vara en OS-sport, vilket inte är säkert att det kommer vara, men då kommer det här om många, många år. Då kommer det vara häftigt att ha haft ett OS-guld. Det kommer säkert växa. Absolut. Men jag tycker, alltså nu vet vi att det är så ett ansträngt schema både på LPGA och PGA och alla torer och så. Men det hade varit kul om det inte var slut här. Om det har varit någon mixed foursome eller något sånt där. Att jag hade, förstår du vad jag menar? Att men ytterligare lagtävling. Ja, lite mer lagtävling. Jag tyckte nästan som man skulle tävlat i lag bara i OS. Det kan jag hålla med om. Förstår du att det har varit mer matchspel? En scramble. Ja.
Ja, men den är ju svår. Ja, det hade varit roligt. Uttagningsreglerna gör det lite svårt. När det kan bli fyra från vissa länder och en från som Rory Sabatini till exempel. Alltså att det gör ju det lite svårt att få ihop en lag i det här formatet. Men om vi tänker bort det, så tycker jag bara den grejen att du på något vis lägger ihop resultaten så att alla fyra spelar för varandra också. Ja, just det. Det också. Ja, det hade varit coolt. Men då får de ju spela samtidigt. Men de borde kunna få runt 120 spelare i så fall. Ja, sen är det ju, det blir ju som i friidrott och amerikanska OS-uttagningar. Så här, den som missar i femma där skulle ju vara i final i OS. Jag tar flack. De kan ju spela på två olika banor. Ja, det kan de också. Ja. Här. Ja. Kazumugizaki, eller vad han heter. Bra. Finns det en East och West. Ja. Så man kan ju spela på två banor. Ja. Som man gör på Torrey Pines. Speciellt nu när det inte var publik. Ja. Men ska vi gå tillbaka till Rory så ser man hur besviken han blev på den putten. När han var tvungen till att sätta, var det på 17 också? Var ja. Ja, precis. Ja. När han var tvungen till att vara med, om alltså ta tredjeplatsen. Ja. Liksom. Jag tar den själv. Ja. Ta den själv. Mm. Hur han bara, oh my god. Det är fyra år till nästa. Det var, det var millimeter det. Mm. Sen är det ändå kul att de säger det här, för att det var ju komplicerat med golfen. Saitama ligger ju i Tokyo, jag vet inte några avstånd, men sen var de bodde och sådär. Men de har ju inte möjlighet att säga annan idrott och sånt. För det var en sak Babba i Rio som var såhär, alla skiter i att han, tyvärr, jag älskar ju Babba. Men, men, han är härlig. Men de här, när de säger, när Rory säger, han är ju liksom ändå... Mm. kronprins av PGA-touren på något sätt. Liksom när han säger att vad coolt det här är, så är, då betyder det någonting. Han ville gå och se dressyr, läste jag. Det var hans... Det var hans, om vilken andra sport du vill se? Jag vill se hästdressyr. Ja. Det var hans dröm att gå och titta. Ja, det tycker jag var rätt coolt. Är det hästland i Irland? Eller, eller var det Rorys? Ja, de var duktiga hästar. Jag har aldrig varit på Irland. Nej, det finns hästar där också. Ja, där också. Jag hörde, för jag lyssnade lite på... Jag spelar med Henrik Jonsson på Norrköping, Söderköping. Kommer i E22-resan senare i höst. Men han kommenterar dressyren. Nice. Jag fastnade faktiskt och lyssnade lite bara. För, och då var ju Belgien, Nederländerna och Tyskland. Så det är det som är gettot liksom. Mm. Hästgettot i Europa. Ja, men Sverige måste också vara där uppe. Fan, vi är duktiga. De köper hästar ifrån. Ja, det gör de. Ifrån, tror jag. Ja. Mycket. Ja, men de, om man gäller liksom hela i stort. Mm. Ska vi ta svenskan också? Alex på silverplats efter fredagen. Mm. Sen är det här med fyra runder. Spelar du jättebra? Ja. Ja, han spelar ju bra. Han sa att han slog bollen enormt bra den veckan. Så att... Ja. Och han hade väl lite stolpe ut tredje rundan. Ja. Lät det som. Jag såg inte det. Men han blir taggad som fan ju. Mm. Han vill ju, han är på det redan nu liksom, att mitt mål är att Frankrike nästa Paris. Ja, men han klarar ju det åldersmässigt förmodligen. Ja. Då blir det väl på Le Golf National också. Mm. Där han vunnit. Mm. Där han har vunnit, ja. Ja, men han gillar ju den också. Ja. Den passar ju honom. Ja. Jo, det måste han vara peppad. Sen är det LA Country Club sen. Ja, det är det ju. Ja. Mm. Som är en häftig 20... Är det Riviera? Ska de spela på? Är det Riviera? 2024? Ja. Okej. Okay. Mm. Det är så många... Fan vad skönt att sitta med som har lite koll på det här. Va? Men Nolander är väl inte riktigt med. Så, förresten, på tal om Alex. Uppfriskan ändå har en Discovery-reporter som är förmodligen jätteduktig på sport. Men som bara frågar sig, hur ska det här få gå med minus? Alltså, och jag gillar det, för att vi är ändå så här... Golfjournalister är så, vad duktig du är, du ligger tvåa. Alltså. Varför skriver inte Aftonbladet om att det här är en silverchans efter halva tävlingen? Kanske för att det inte var en silverchans. Nej, men det var så uppfriskande fråga. Den är jävligt bra. jag får väl spela... Jo, han tänkte lite och svarade. Alex är så jäkla trevlig, så han liksom tänkte lite så. Ja, kanske sätta upp wedgarna lite närmare och kanske, vet. Mm. Ja, men han spelade bra, det var faktiskt kul att se. Mm. Puttar ju bra. Ja. Utom tredje dagen då. Ja, men precis. Det här är lite problems. Mm. Ja, vad roligt. Det känns som att han är lite på G generellt faktiskt. Han spelade bra på det Open också, men det var några hål där. Ja. Jag gick ju där med honom, det var inte... Ja, du var där. Gud, jag glömde detta i introt för jag skulle presentera honom. Du var ju på The Open som vanligt. Ja. Hur var det? Åttonde gången i rad.
Ja. Det var bra. Det var väldigt bra vecka. Jättehärlig vecka faktiskt. Ja. Jag var ju där hela veckan, så jag var på inspelningsvarven också, vilket var, jag har inte varit förut. Och det var väldigt kul. Och du gick med flera av svenska, du gick med Karlberg, du gick med... Med Alex, de gick med alla. De fotade dig, för du är sån idiot och åker dit. Ja. Och för vi ska vara tydliga med, Henrik var ju 10 dagar i karantän för att hålla sin svit uppe. Ja, jag satt ensam i 8 dagar blev det, för jag kom ut lite tidigt med den här test release som jag betalade för. 8 dagar satt jag ensam i en lägenhet i London, bara för att få kolla alltså, på det. Hurra, alltså inomhus? Inomhus. Du fick inte gå ut någonting? Dörren, har du preppat det med käk? Eller ja, jag hade liksom... folk som kom med mat till mig, så att jag satt där inne ensam. Fan, du är tuss i huvudet. Men det var Wimbledon på tv. Jag tror det var Wimbledon. Ja, och så lite golf och så här. Och så var det ju EM och så där. Så när England spelade så hörde jag pubbarna. Det var fullt ös där ute. Och du bara, liksom, jag sitter här i lägenheten. Well, throw up a beer, please. Men det var en väldigt bra vecka. Faktiskt, och väldigt trevligt. Alltså, väldigt prinklig. Jag kände några medlemmar där, så att jag hade sånt gästpass till klubbhuset. Så jag hängde där och drack pims. Och, vilket var lite bonus faktiskt, att man kunde känna av klubben lite grann. Och, det var omklädningsrummen. Och man gick runt där och pratade med the captain. Och liksom så där, och vad fint, du tog en bild och satt på bunkerkanten. Ja. Vilka var det på den bilden? Det var medlemmar på klubben. Som du känner. Som jag bodde med där. Roligt. Hyrde ett hus. Det var väldigt trevligt. Fan vad kul. För han satt ju med och kallade på bunkerkanten. Och så tog de bilder. Så tog de bilder. Precis efteråt. Ja. Nej, det var riktigt, ja, det blev ju lite avis här. Ja, det var faktiskt en fin vecka. Ja. Men det var ju synd att svenskarna missade kvalet. Kvalet, precis. Liksom, precis. Alltså. Men det var Alex, hade så, det var, han var på gång och så var det där på 13, 14, 15 när han missade, tappade 5 slag på 3 år. Ja. Jag stod där och han slog driven på 14 out, och det var precis att det var out. Alltså. Annars hade han, femman där, på femman, och sen så blev det trippel. Jag brukar alltid bara knuffa till bollen med foten. Jag var så arg. Jag såg där borta och så såg jag den där. Jag stod precis i linjen där och så såg jag bara nej. Och så såg jag precis att det gick ut, och så såg jag, tittade jag på den där han som stod där, och så gjorde han bara så. Jag bara nej. Det var så jobbigt. Det är det absolut värsta i golf, när golfar ska vara tennisdomare. Ja. Det finns inget som jag är mer arg än att säga så här, den är out. Men när de gör den, tennisdomargesten från golfbanan. Nej. Jag blir tokig. Jag är redan arg att den är out. Kom inte med den också. Så ska den också. är det ingen igenkänning på det? Nej, jag har sällan domare som står där. Den. Ja. Och så har jag sällan folk som står och tittar när jag spelar också, som dömer. Ja. Men det var lite tråkigt att det var samma väder varje dag, samma vind. Mm. Det var liksom... man hade velat säga den här banan lite mer. Jag ville se vinden vända lite någon dag, men det var liksom... Det var lite tråkigt faktiskt. Ja, rolig resa. Ja, coolt. Och coola banor som ju du hade koll på som kommer näst kommande OS. Men vi är inte klara än. På torsdag är det dags för Madeleine Sagström och Anna Nordqvist. De har checkat in i OS-byn, tagit dem... Och det är här känslan börjar ju. Alla. Alltså de är som barn. De, tänk herrarna också som är mångmiljonärer och många... Men så ser man de här. Det är klart, man måste gå ut och ta en bild. Mm. Alltså, det är fantastiskt. Ja, det är självklart. Ja, det är självklart. Anna Nordqvist ute på banan på inspelsvarv nu skriver på sina sociala medier att hon älskar stället. Och den känns ju som en Anna Nordqvist-bana. Mm. Alltså den här ballstriking. Mm. Bara hon har en puttvecka. Mm. Ja, hon var på Brohof häromdagen och stod och tränade. Och det såg... Madde? Nej, Anna. Anna också? Ja, okay. Var där och tränade. Det är så... Väldigt bra. Hon hade Sverigekläderna på sig redan. Då kände man det, då är det på gång. Ja. Ja. För Madde var också tränare ju med Hans Larsson på Brohof. Ja, hon var på Brohof. Jag trodde hon var på Frösåker. Men, ja, de var på Frös. Just det stämmer. De var på Frösåker. Catfight. Nej, men han har rätt. Jag får växla. Ja, det är så många. Ja, men vad härligt. Fan, det där kan ju bli superspännande. Mm. Ja, det ska bli kul. Och jag tror att våra svenska tjejer har en bättre chans än våra svenska herrar. Absolut. Och, de har inte heller riktigt fått ihop det över 4 dagar. För Anna är det bara man har puttveckan. Ja. Ja. Ni som har lite koll då, hur ser det startfältet ut på damerna? Liksom, är det är lite bättre? Det är väldigt massa sydkoreaner såklart. De är 4. Hur många får de vara? 12? Garanterat. Okej, 4. De har ju The Open kvar. Vi gör en grej vi aldrig gör i programmet. Vi tar upp en telefon. Uff. Och går in på igfgolf.org.
Se om de har det ändrats finns till även andra golforganisationer man kan gå in på. Ja, nej, inte i det här fallet. Det är de som ligger bakom OS-golfen. Ja. Jag flygplanslägen nu, är det därför jag tror det hade... De ändrat till Women's... De har inte ändrat till Women's än. Nej. Bovarna. Så då jag tänkte om den kom upp fort. Allt det här kommer komma rätt ut i sändning också. Det är det som är så deppigt när man gör. Jag har ingen aning. Men jag har en känsla av att... Det är större att ta en guldmedalj för damerna. Så jag skulle tro att alla som har chansen att spela, spelar på ett mycket... Det var ju starkare startfält i Rio. Mm. Så jag tror att det kommer att vara brutalt starkt startfält. Ja, så kommer det vara. För, jag menar, bara Chan-Chan-Feng när hon tog bronset i Rio. Alltså det är ju... Men då är det intressant, varför är det starkare för damen än herrar? Men om topp 10 så var det... Nej, jag menar bara, varför betyder det mer för damen för herrar att ta OSK? Nej, men det är ju uppmärksamhet sporten. Jo, det gör ju det. Uppmärksamheten sporten är mindre. Men OS har stort, och herrarna tjänar mycket mer pengar. Ja. Så det handlar om pengar. Det är orättvisan som finns. Det är orättvisan som gör att herrarna på samma... För Lydia Ko, hon fick ju, alltså, som har vunnit hur mycket som helst. Mm. Hennes OS-guld var ju större i Korea än hennes 7 majors egentligen. Ja, jag fattar. För att det blir OS är någonting annat. Och därför blir det ju viktigare för damerna med OS. Ja. Så att, ja, nu, tyvärr fick vi inte uppstarten. Nej. Ursäkta den lilla tråkiga sidospåret. Så då gör vi så här istället. Nu är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikt, där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Under vignetten frågade du Lydia Ko från Nya Zeeland. Stämmer. Ja. Alltså, hon borde vara given i laget. Ja. Vi har fridropp eller plikt som sagt, och vi börjar med OS-golfen. Leverera den. I det här formatet, gillade ni vad ni såg? Fridropp eller plikt? Du har touchat vid det, vi väntar lite med dig. Ta Mattias Bosson. Ja, det levererar. Mm. Utan tvekan. Fridropp? Ja! Ja! Vad säger Henrik Nordén? Om OS leverera? Ja, jag tycker det är kul att OS är med, men jag skulle ha lite mer matchspel. Mm. Så, byta formatet, så det är plikt för dig ändå? Ja, lite plikt. Mm. Mm. Ja, lite plikt, okej. Okay. Mm. Jag fick förklarat för mig någon gång, kanske av dig, att det inte finns tillräckligt med medaljer för att ha ett lagguld också i golfen. Och då känner jag så här att triathlon-stafett, kan de ha en individuell och en... Jag har all respekt för triathlon. Ja. Men, jag visste inte om att det fanns. Men det finns en individuell dam, en individuell här. Ja. Och det finns en mixed stafett. Ja, och hur många medaljer finns det i simning? Ja, alltså, jag menar, det kan ju inte vara ett argument. Nej, det är klart argument. Inte. Nej. Det är inget argument. Nej, det köper. Eller är det någon guldsponsor som... Då får vi lösa. Vem får fram allt guldet till medaljerna, undrar jag. Reppa nationens färger är naturligtvis en stor grej. Det finns hur många som helst att prata om. Jag plockade ut 3. Ni får gärna tycka att det var fel. Vi går igenom en och en. Vi börjar ju med, alltså Cameron Smith älskar vi här i Teapartiet. Ja, men vi måste absolut ändå prata om, är det fridropp eller plikt? Australiens kläder de hade. Mattias Bosson. Fridropp. Ja. Såklart. Ja. Magiskt. Ja, det är Australien rakt igenom. Jag tycker det är perfekt. Ja. Ja. Han är fridropp. Nej, fridropp och han rakat årsdär. Det var ju coolt såklart. Ja, han är kung. Fridropp honom. Ska vi ta en och en eller ska du gå igenom alla? Nej, vi kan ta... Jag kan ta alla. Ja, Paul Casey då. Union Jack i pickan här. Gillar att de har det. Den är dock ganska ful. Ja. Så där gör jag att jag får fridropp, för jag gillar när det är lite halvfult också. Alltså, är du med? Jag kan ju dra sig till det där halvfula. Ja. Nej, men det är fridropp också. Ja. Det ska vara lite, patriotiskt och sådär. Och lite halvfult, ja. Ja. Okej, och sen då Thomas Detry här som ska se lite coolt ut. Och det gör det. Ja, okej. Det är fridropp. Ja. Såklart. Ja. Otroligt bra. Nej, det tog de enklaste bilderna. Ja, men jag tänkte så här, Sepp Straka, då kommer ni plikta. Eller hur? Österrike. Ja, det var inte kul. Hur tråkigt kan det vara? Ja, det var inte roligt. Ja, därmed så internet har ju inga bilder på Sepp Straka. Så tråkiga. Nej, exakt. Jag fastnar inte ens bilder. Henrik, de här tre då? Plikt. Frida, alltså, plikt, Cameron Smith. Men det är ju märken som inte gör golfkläder. Vad är det, Axis eller vad? Den där kombinationen är inte golfigt, alltså. Jag älskar Cameron Smith jättemycket. Jag gillar att han har visern också. Det tycker jag gör att den där frillan är toppklass.
med Weissen. Men och den där förstår jag inte heller. Det är väl Adidas, nej, eller vad, jag vet inte vad de, nej, har. Jag vet inte vad de har. Som har, det är ju, de gör ju... Alltså UK måste ju ha ett av stora märkena där. Ja, jag tycker det står Adidas på kepsen i alla fall. Ja, ja, ja. Ja, ja, och där, men de där skorna är nog inte det märket de har som kläder. Det verkar vara hans egna. G4 säkert. Sådär. Ja, tror jag. Precis. Ja. Mm. Så ja, lite oensam. Ja, det är, för nu drar jag upp Österrike här, Sepp Stracke. Har ni några andra klädgrejer ni vill lyfta fram från OS? För det blir ju lite speciellt när de liksom ska alltså, fram med träningsoverallt. Ja, du menar, i golf? Det är så kul att se dem i träningsoverallt. Ja, jag tänker det. Jag älskar det. Ja. Men du menar i golfen? Ja, i golf. Ja, ja. För det var ju på, alla tre City-pannorna, det var ju på med ett träningsoverallt som officiella. Officiella uppe. Ja, jag tycker det var i. Det, det älskar jag. Ja, det är superfridropp. Ja. Ja, det är absolut fridropp. Men det är ju kul att se de här spelarna i några andra kläder än de vanliga de har överhuvudtaget. De är rätt stiffa. På det sättet är det faktiskt fridropp och allting, för man får se dem i något annat än de alltid har. Ja. Min tanke. Det är din tanke. Ja, men det är lite tyckte så. Sverige hade snygga. Ja, Sverige är snygga. Uniqlo. Ja. De var fina. Jättefina. Ja, där är det ju, och jag undrar hur det går i dammatchen. Men den här Lime-landslagströjan har ju fått lite, men skulle det gå bra nu för dem? Jag undrar hur det går. Men jag det går bra. Vi får tummen upp där utifrån. Tummen upp för Robert. En etta. Härligt. Härligt om det stämmer. Ja. Så här är det när man spelar in. Ja, absolut. Direkt. Nej, men Sverige är snygga tycker jag. Jag minns inte så mycket. Japan känns det som att Hideki sa, kan vi inte ha något som liknar mitt? Han verkar ha sina vanliga kläder. Alla andra får bara anpassa sig. Han stod i Japan på. Det var helt sjukt. Ja, det var verkligen hans kläder. För jag såg ju inte någon skillnad på Hideki här än vanligt här. Förutom att se Japan på här. Lite rosa. Vem hade snyggast baggar? Oh, ja, fan. Jag har inte lagt märke till såna här grejer. Baggar, jag tyckte... Ja, Sverige var konstigt, för den stod, var så liten skrift på... Det stod liksom... Alex Norén, pyttelite. Men det ska ju vara nu. Ja, jag vet. Det var lite miss. Det tycker jag var lite... Vi den hade där Belgien uppe... var väl snygg? Ja, den var ju skitkul. Vi hade uppe det i fridropp eller plick, tror jag, förra... Han amatören från Tyskland som hade Germany i The Open på ryggen. Ja. Så vill jag ju ha här. Ja, exakt. Ja, lite mer sånt. Ja, lite mer. Ja, att man ser direkt att där kommer en gärna tysk. Gärna står så här, nummer ett på en. Sjuan i Sverige. Ja. Ja. Wedge. Ja. Men grymt. Det var kläderna. Mm. Nu ska vi prata om något helt annat. Det har varit en, vi golfare hävdar jag är lite som bönder. Vi är aldrig nöjda med vädret. Vi ska få en exklusiv inblick i min semester i veckan här. Vi kollar här. Här är vi. Nu ska vi här. Vi har ju hade ju regn under min semester. Så här såg du. Det. Var det regn? Det var lite regn. Hagel nästan. 30 grader hela sommaren. Mm. Så min fråga är till er. 30 plus hela sommaren. Som golfare. Vad ger ni sommaren 2021? Fridropp eller plikt? Skador och sådär. Fridropp. Ja, det är klart det är fridropp. Herregud, det är fantastiskt. Ja. Lite torrt på banan, lite men det torrt, är, till och med. Jag har inga problem. Nej. Alltså, ni är inte i banchefens lag. Lite regn hade varit bra. Jo. Klart, ja. Det är klart att det var det. Ja. Nej, men jag... Alltså, kollar man rent banmässigt så är det ju kanske... Hade det behövt 4-5 dagar som en häng liksom. Ja. Under olika perioder. Nattetid. Ja, nattetid, exakt. Den perfekta sommaren, golfsommaren. Men fan... Vi får göra en massa annat också när det är sånt här väder. Ja, det är klart. Ja. Så jag droppar fritt. Ja. Ja, jag vet inte, jag bara hoppades på... Egentligen ville jag bara visa vilken otur jag hade. Det var jättesyn. Egentligen om det, tog jag bara programtid bara för att visa att jag har regn och vind. Ja. Nej, jättesyn om det. Jag åkte till Skåne, kunde inte bara... När du är i Skåne nu, det kommer ju vara. Ja. Oj, ja, men det är, jag har ju, jag har en sol som går över mig, vart jag än går. Ja, precis. Mm. Vi har ett litet torsvep att bjuda på avslutningsvis. Det var ju en parallelltävling på Nordirland nu här för herrar och damer med ISP, jag måste läsa innantill, ISPS Handa World Invitational presented by Modest med utropstecken Golf Management. Det är ju det Neil Horan från One Direction, va? Mm-hmm. Som är stort golffan som ligger bakom det bolaget och då stor sponsor till den här tävlingen och var där och blev rörd av alla möjliga saker. Härlig ambassadör för golfen. Verkligen. Man måste ju ändå förstå
när tävlingarna får in 100 miljoner views på grejer för att han är där, så det är ju fint. Och bästa svensk var Pernille Lindberg, damtävlingen, delade 8. Vincent Norman 11 i herrarnas tävling. Han har en fin svit. Nyblivna proffset. Han är grym. Alltså, ska bli jävligt kul att följa honom. För, men han är ju hela tiden där uppe. Ja. Han ligger platsen efter Henrik Stenson nu på Europatouren redan. Ja, du ser. Ja. Du ser. Pillan då, som sagt, delade 8. Fick in 3000 dollar. Jag är inte så säker på att man i Europa får in de pengarna från 8:e plats på damsidan. Så därför big up till den här tävlingen att den finns. Verkligen. Otroligt, otroligt kul. Vi måste också, för varje gång du är med, boss, och tycker att asiater inte visar känslor och sådär, så brukar jag med någon sån här gråtande seger och så. Men nu är en annan grej. Ja. Det är ju då thailändskan Pajare Anna Rukarn. när hon vann. Och det var för första gången pappa var där. Okay. Såg det ut så här. Ja. Det här är det vanliga vattnet då. Men det är ändå härligt. Ja, det var känslor. Det är känslor. Och det är pappa? Det är pappa. Det lyftet har han inte i sig, men han tar det. Han är mindre än henne liksom. Jag menar det. Ja. Det var sånt lyft jag gjorde typ när min fot gick. Och ingen, och så gick, som vi säger, ingen alkohol inblandad. Nej. Precis som i ditt lyft. Det kunde gått hur illa som helst det här. Var det efter en segerputt lyftet? Kul. Ja, inte riktigt. Ja. Kul. Ja, roligt, roligt. Men bra spelat av... Men hon är lite... Du ser henne på bilden här. Hon är Lisa bara, vad gjorde du precis, pappa? Mm. Ja... Är du okej, pappa? Och att tolka av segerintervjun så har hon många i sin närhet som tackar för sin satsning. Ja, men det är klart. Jag kan tänka mig att han är en av dem. Ja, jag kan tänka mig det också. Men Vad kul. Roligt. Mm. Vincent Norman ska vi fortsätta kolla på. Det ska vi göra. Vad blir nästa för honom? Har vi koll på det? Nej, ja, det... Jag tror han har fått en massa invites, kanske uppåt 7 och sånt där. Så och han tar 2 topp 10. De räknas ju inte in i dem. Så att han kommer nog kunna spela resten kanske. Jaha. Eventuellt, ja. Eventuellt. Men du kollade, han låg bakom Stensson. Vilken plats ligger han på Europatouren? 160 någonting. Ja, så det ska till magi då om han ska ta sig in i november i Dubai, menar jag. Dubai, vadå? Det är topp 60. Jaha, det är sista. Klara, men 125 klarar väl... Ja, 125 till Nedbank och de första två. Ja, eller det är Turkish som börjar. Vinner han en tävling och så. Ja. Han har ju chans att göra det. Mm. Ja, det är bara att vinna helt enkelt. Det är inte så han sa. Winning takes care of everything. Det är bara en tidsfråga, tror jag. Ja. Precis. Vi behöver någon av de här unga killarna som är där. Ja, och det, som sagt, det får gärna gå bra fort. Det har vi pratat om här i programmet förut. Vi ska också, eftersom det var uppehåll förra veckan, ska vi berätta. Damerna har spelat en major, Evian Championship. Och det var ju superspännande. Minji Li, 25-åriga australiensiskan, har ju väntat på sin stora framgång. Otroligt duktig spelare, vunnit 5-6 gånger på LPGA-touren. Men fick ju då lyfta bucklan efter särspel mot... Jong Lee Six, Lucky Six då, som spelade ett fantastiskt slutvarv. Men sen i särspelet då satt ju Minji Li. Såg du det eller? Nej. Han satte ju upp 18 hålet på Evian-banorna i en par femma. Så ut med den, 174 meter, järnsexa. Och kommentatorn och Tobias bara sa, vänta, järnsexa från det här avståndet. Men då berättade hon efter att hon ville slå femma, men caddien sa... Vi tar sexan. Och så sätter hon upp den liksom så för Igel. Det var ju rätt mycket adrenalin där. Major. Oj. Och Lucky Six då, John Lee Six, drar den i vattnet. Skavar den i vattnet och då var det ju klart. Liksom. Så att, starka känslor även där. Ja. Från henne. Fråga. Ja. Har vi pratat om Caddien? Vilken? Nej, det har vi inte. I så här är det ju. Så här är det ju, va? Jag är jättetacksam att du kom hit, Henrik. Niklas Engdahl skulle kommit hit. Ja. Och vi hade tänkt göra ännu en sån här att fråga Gugge Ärling. Ja, ja. Men vad han tyckte om att Caddien inte får medaljer. Caddien får ju inga medaljer. Ja, de får inte det. Nej, det blir ett slutande plan, tror jag, om man börjar. Ja. Var ska man dela ut medaljer? Men vad tycker du om det, fridropp eller plikt? Mattias, det är plikt. Ja. Tycker jag faktiskt. Jag tycker de är värda det. Ja. Men jag förstår att då börjar folk tänka, ska de få en grön jacka och ska de få Claret Jug och alltihopa. Men det är ju inte riktigt samma sak, för där får de ju massa pengar av prissumman och allting sådana grejer när de är med och vinner. Ja. Majors eller inte vinner.
här är ju inga prispengar. Nej. Då ska hästen ha en medalj i dressyr. Jo, men häst. Jag skojar. Ja, precis. Nej, men man kan tänka på var vi är ett lag. Och de är ju med på banan och sådär. Så finns ju en viss poäng i jag det då. Jag tycker de absolut ska ha. Men då måste de kanske vara representerade i landet också. Då måste man ha en svensk här, det kanske. Alltså, vad drar man med? Ja. Bra där. Fan också. Ja. Det var det faktiskt. Jag har inte ens tänkt. Så är det. Ja. Och så får man ha en kvinnlig caddy på herrgolfen. Då är det damkategorin. det är tufft det här. Man känner nu hur marken under bossen. Ja, nej, jag tycker fortfarande det spelar faktiskt ingen roll vart de kommer. De är ett team där, tycker jag. Jag tycker de ska faktiskt få båda två. Eller kan han få lite mindre? Ja, jag vet inte. Men det finns ett signalvärde i guldmedaljen Sander Schoffele som faktiskt delar ut sin guldmedalj till Caddin, så han sitter och biter på den. Sander sitter i sin fina träningsjacka efter. Ja. Och pappa Stefan sitter bara... För de får ju inga prispengar. Nej, men det är ju... Och det kanske vi ser också i att flickvän, Michelle heter hon, va? Citypans. Och Martina, då, Rorys medaljärerna. Att det finns kanske en poäng i att det OS är, då kanske man tar med någon annan. Mm. För att det kan vara någon som krav nästa gång. Mm. Du får ha med en som kommer från den nationen du spelar för. På tal om det, jag läste en artikel om Sander Schoffele att han var lite tveksam tills de löste nu till VGC-tävlingen som är i veckan, så löste de ett direktflyg, chartrat plan. Och det visste inte Louis Oosthuizen om. Så Louis har ju sagt under OS-veckan att om han hade vetat det så hade han åkt. Jaha. För att för honom är UPS-sponsrade som han är, så är FedEx Cup-slutspelet så viktigt så han missar OS därför. Men helt enkelt, de kan inte missa en hel tävling. Nej, jag fattar. Men det var ändå rätt intressant att läsa. Så att redan nu börjar ju folk. Mm. Rorys omvärdering, Louis skulle egentligen mena det. Ja. Så att mäktigt. Mm. Ja, coolt. Ja. Men roligt med OS. Och som sagt, damerna på torsdag. Omöjliga tider, mitt i natten. Perfekt. Men jag skulle göra lite shout-out till. Jag träffade för några timmar sedan en väldigt glad junior som vann JSM i match igår. Kul. Som är 15 år gammal, som heter Nils Svanberg. Från vilken klubb? Han är Saltsjöbaden tävlar han för. Ja. Tränar ute på Brohof. Kul. 15 år gammal. Otroligt starkt. Alltså han börjar i Uppsala på gymnasiet, golfgymnasiet. Ja. Fan vad kul. Där har vi en framtid. Härligt. Och också roligt. Grattis till Nils. Stort grattis också till Saltsjöbadens GK som har väldigt, väldigt fin juniorverksamhet och får fram många duktiga. Och en tjej från Gävle vann, vad jag kommer ihåg, ska vi kanske också nämna. Ja. Glömde bort. Bra med JSM. Viktigt. Ja. Mycket bra. Kulstråker. Stort tack för att du kom, Henrik, och räddade oss. Stort tack för att du kom, bossen. Fick man skratta som vanligt. Härligt. Ja. Härligt. Och ha en trevlig semester i Skåne. Tackar. Vi kan lira golf nästa vecka. Tycker vi hoppas ni får lira lite golf också. Ha det så bra. Vi ses. Ha det bra. Hej, hej. Hej. Programmet presenteras av BMW iX3 100% elektrisk och Footjoy.